Hyfsad av utskottet Rosup. Och Årebacken står i
Och så tuggar han om. Lägger på 39.01 i andra mellantid. Och det är den fjärde på första plats alltså. Och 75 är den 13:e parkeringen är i ordningen. Ganska fin 40-87 är en 14:e tid och den här bilen borde ju känna till vägarna här ut på gruset. Mycket tycker jag. Ligger fortfarande på 21:a plats med tiden 41:89. Så då med den lilla hundhuset. Det är egentligen en lyckman där förstås. Sändning går det. 44:53 har han som mellantider upp och det är den 24:e. Frågan är om man ska kunna klämma sig in i en bred. 39:24, det är fortfarande den 5:e tiden. Han har litet, man ska kunna följa honom från grabben. 16:24 är mellantiden i alla fall. Det gör han säkert inte. 39:87 sätter honom på en 10:e plats här uppe. Ja, för långt fasen genom den går det. Ut på gruset då. Och upp i mittan. Ut på vägen där det är som det. Står en 19:e tid där uppe med 41:26. 41:26. Ut på gruset. Ligger ändå mitt i spåret, elegant och snitt. Där är vi genom sändning på 39:06. 39:06 och fortfarande en 50-tidsre. Där det. Och där uppe. Mitt och tydligt för honom står 40:50. 40:50 är den 15:e tiden, den 70:e tiden. 16:24 är alltså första där nere uppe i Lasan. Mycket elegant. Lutra lite grann och gör den för första uppe. 39:51. 39:51 är den 8:e partiet. Sunwing 41:02 är den 20:e tiden. Och upp mot Årebro. Ut på gruset där. Och in mot Sunwing. Och upp mot andra tiden som blir 42:65. 42:65 är den andra placeringen. Inte upp mot Årebro då. Den här 16:en tidade golfen och vi på gruset där det. Med den tidade på den andra mellantiden 40,19. 40,19 är den 14:e mellantiden. 48 den är det. Han börjar få titta fram här uppe. Andra mellantiden blir 43:34. Han har bättrat sig två placeringar. Håller en 34:e plats. Ut på gruset. Andra mellantiden är 41:37. Och det är fortfarande 30:e tiden.
43 i mellantid och det är den 27 där nere, det är strax upp i mittan. Upp mot andra mellantiden som fortfarande är den bästa, 36-71 av Nyfrån Sundsvall och Jusse Gruset som ska fatta honom betydligt bättre kanske. Det innebär i alla fall att han ligger kvar på 38 med Roos och så. Ja, ja, i dagens fredags uppställ, det var så pressen som stannade att göra det. Det var definitivt dagens fredags den här Ståle Johansson går ut ur samlingskurvan och så tappar han bakändan som rasslar ner och ställer honom på tvären. Han får packa ut i planteringen och göra om alltihopa på den 40:e bok och bruset nu ska vi se hur han klarar. Mellantiden som också blir den andra. 36-89, han är efter Inga Karlsson i det läget. Övning i tåket och det förstår ni, 1-11-06 noterar han här i andra partiet. Går ut och går ut och där. Med sin... Andra mellantid som blir 42-84. 42-84 innebär att det går bakåt lite grann för det. Och är ute på gruset. Ute på gruset. Står där av bra fart. 38-73. 38-73 innebär att han vill vara med på gruset. Mellantiden är den andra mellantiden. Den blir 42-30. 42-30 är den 37:e tiden där. En vanlig rally. Böjen har ett bra spår. 50-tiden. 50-tiden. 37-99 för Tommy Rund. Första matcherna i täten. Där har vi förgripet att göra. Och fortfarande 10:e plats, 39-07. 39-07 är nödvändigt, det är bara 87. Den andra mellantiden som blir 39-46. 39-46 är den 30-42. Thank you.
Thank you.
och är framme på 36,85. 36,85, och det är fortfarande så att han håller sig. Och är ute på grotet.
som är snabbast, 38-88. Vi har en ledare på gång. Vår uppsving mot Årebokurvan. Och Gullbrandsen har gjort en nisch där nere någonstans. Det är helt klart, annars skulle han inte alls en träff. Det är 14 tid nu här uppe, 40 och 45. Den 14 och mest femta tiden genom granen ut mot Årebokurvan. Och det går fint ut på gruset, hoppar han där. Och så är han på väg upp i mot. Det är i alla fall att gå in på kurvan här och fortfarande. Men inte i ledning. 39-18 innebär att han är tvåa i den här kurvan. Gruset. Och är på väg upp i samlingen. Jag ska skicka sig runt fram mot andra mellantiden. 37 och 40. 37 och 40 noterar han i andra mellantiden. Mot samlingen kommer det till samlingen. 38.09 noterar han i mellantid här uppe. Rolf Björk med sin gula 140 går ut på gruset och är på väg upp mot Sunwing, kommer upp i stansen. Det är mycket snål som gör för en andra mellantid som fortfarande är bäst. 37.22, han är snabbast även i andra passeringen alltså. I den ut på gruset och upp emot Sunwing. Det är 38-33 den tredje passeringen här uppe mot Sunwing. Årebo passerar han med den vissa peren elegant och blir på gruset och upp i mot Sandling. Det är mot andra mellantiden som blir 38.07. 38.07 är den tredje snabba för mig. Sandlingböjen går en andra mellantid som blir 38.12. 38 och 12 är passerad där och går ut på gruset upp emot Sandlingen. 38-36. 38-36, den sjunde tid. Han går snålt och bra där nere genom granen och han har passerat ut på gruset på väg upp emot Sandlingen. Andra mellantiden som han är fortfarande mest snabbast. 37-23 fortfarande den andra. Och så händer det någonting, ja. Står på kurvan klarar han och det går fint ut på gruset och upp mot sanden. På 36.70. Snabbast på passeringen är uppe. 36.70. Skapelsen som låter så kommer till. Noterar 38.58. 38.58 är den äldre gått mot Sunwing. Hade vi utgärna det. Ska du slå loss om du ska vara med i ledning och det gör du. 36.19. 36.19. 3 tiondelar. Ut på gruset. Upp i gruset. Och långt in till banan gör att vi ska förbi. Notera 38.17. Och det är bara den nionde passeringen här uppe. Nu har vi på gruset upp mot sanden. Upp i sanden. Några ovationer igenom Sunwing. Andra mellantiden är mycket bra. 36-64 med snabbast. Nu backar vi igenom Årebo och ut på gruset. Ut på gruset upp mot den andra mellantiden. Vi är gärna
och han noterar 36,99. 36,99 innebär att han har halkat in i Årebo upp på gruset. Staffan Bergdahl är några ivriga sladdar han häller och noterar 37,24. 37,24 innebär att han fortfarande lyser så som en rösta upp emot Sandra. Hacka till på toppningen och är i ledning. I ledning med 36,03 är uppe. Det är också. Upp in mot det. Inte frivligt inga ställd där inte. Och noterar den nionde tid. 37,33. 37,33 innebär en matta 3,23. Han har passerat granen och redan då strax uppe i sanden. I sanden passar han ner. Bra drag ut och han är i ledning. 36 sekunder blankt noterar han här uppe. 15 och 12 är en fjärde tid på bro där nere. Lokalt går han genom sanning. 35,98. 35,98 är 200 delar. Han skulle bli väg i starten. Det kanske blir så där ibland. Nu på gruset då, Jörgen, och nu laddar han. Där. Nål på roller, han har en 57. 36,41, för upp det kraftigt alltså. 19 och 56 är snabbast där nere. Det är en hel sekund snabbare än Jörgen Edahl. Upp på gruset då. Och noterar fortfarande den bästa tiden 35,18. 37 kommer ut på gruset och in i sanden. Det är lite fort här uppe. Den är mest snabbaste tiden fortfarande 35,46. 35,46. Gula lantia och så går han upp, kommer ut på gruset och är på väg in i sanden. Det är näst snabbast. 35,41. Där man lägger ut tvåan och så kör man på den hela vägen. Upp mot sanden då. Den där bilen är faktiskt 10 år gammal. 41,73 monterar han här. 41,73. Gott och väl, bättre än Ingvar. Upp mot Årebokurvan med bossen då. Kommer upp på gruset och är på väg i sanden. Vandrar mellan tiden blir 39,20. Som tävlar mycket sparsamt numera. Mycket snabbt, har också problem här uppe. 36,59 noterade han i gruset och uppgiftshandling. Och 81 innebär att Lindkar Thomas Tideman är på gruset går han. Och nu ska han ta ett steg in på sin resultat. Genom samling och tyvärr har fullt och bort över 34,91. 34,91. Det här passar honom betydligt. Den kurvan håller bra upp här nu. 36,02 för Holken i andra. Just på gruset går det med långfart från året. Det kommer att bli fint lite att köra inte.
får en mellantid på 36 blank och den är näst snabbast. Bertling laddar frisket i motsamling. Andra mellantiden 35.92. 35.92, fortfarande mot Årebo. Årebokurvan ut på gruset och kommer upp. Väldigt tydligt i den kurvan här uppe och snabbast. Vi har en snabbaste tid på 34.24 genom Årebokurvan. Upp ut på gruset och upp mot gruset. Och 34 är den tredje kärle. Upp och ut på gruset. Och så upp på kurvan. Rakt på kurvan, klar den bästa tiden, den går ut för mig. 35.01 har tappat någonstans där nere. Upp genom Årebo, ut på gruset. Och upp i mittan. Kapital skulle jag vilja säga. 34.68 i alla fall den näst. Upp genom Årebobacken. Och så emot sandning. Jag är borta i sandning och har runt där borta. 34.54. Näst snabbast är han i alla fall. Den ut på gruset. Ska han då? Ska han under 4. I spåret då Örjan Eriksson med sin motor. Örjan som hade 17.20 i första mellantiden i första åken. Han får nu 16.78 på Örjan Eriksson där nere på väg då upp mot Årebokurvan. Till motor. Då noterar vi 16.53. Finalåkningen uppför hade då 17.73 i mellantid. Får nu 16.75 av kompanen. Och den är snabbast med sin eskort. Rosa eskort ska jag väl säga då. Då går det mellantid på 17.06 förra åket. På 16.75. Och granenböjen håller sig mitt i banan. Är på väg då upp mot Årebokurvan. Här åker allt styrken är på väg mot mellantid som blir 16.68. Det är bättre än man hade i första åket. Här åker på väg då upp mot året 16.78. Nu är han på väg mot en mellantid igen och får nu 16.94. Och tappar han bakhämnen, han går ut ur granenböjen där nere. Och första åket ger nu upp mellantid igen och på 16.97. Han delar snabbare innan där uppe Kenneth Dahlqvist. När han nu går upp emot Årebokurvan. Tiden 16.87 hade han förra gången. Och nu delar han 16.7. Han är upp för backen mot Årebo. Och man går igenom Manta. Hade 16.42 när han passerade förra gången, kommer nu runt på 16.59. Vi är på väg upp för backen mot Årebokurvan. Bakhjulsläpp på väg upp mot mellantid 16.73 när han förra gången. Vi får han 16.60. Nere. Han hade 16.23 passering där nere var snabbast då. 16.76 var han nu. Det går lite baklänges. Erik han tappar tid till de andra.
har tydligen inte. Och det har han den här gången 16.48. Han var i det förra åket lången på väg uppåt, då ska han kunna. Hade 16.54 då i mellantid, så har han den här gången 16.54, 16.58. Granen så är han strax upp mot en mellantid, hade 16.46 i första åket, så får han i andra 16.34 snabbare. 1/12 snabbare är han i det här åket. Lider ut lite grann nu, den där kanske mycket, mycket svårt att förbättra sig i den här backen i andra åket, om det skulle bli fullt. Förstman är på väg upp i varje fall, och det är Johan Andreasson ifrån. Vi är på väg mot mellantiden, hade 16.18 och 16.48. Man har tappat där nere med Subaron. Uppvägen mot första mellantiden, han hade 16.32 i första åket och 16.60. Där man alltså går upp mot Årebokurvan. Mellantiden han hade 15. Första gången 1586, och han är snabbare då än första åkningen med den här kadetten. Det är uppe i Årebokurvan mellan tiden han hade 1537 första gången, och nu 1535. Marginellt får ett lax och vinkar åt funktionärerna med bakändan. Han passerar mot mellantiden, han hade 1633 första åkning. 15.91. Jag bilar bättre än i den första omgången på väg upp i Mobilin. Han hade 16.22 i första, har 15.32. Snabbare i 8 tiondelar och på väg upp i Motorevo. 11 i första passering i förra åket. Vi är nu på 16.20. Vår gång i Graneböjen är uppe mot Årevåren. Christer hade 15.80 första åket i första tid. De 15.50. Man ska förbättra sin placering. Han var i 16:e man efter 14 i första passering. Förra gången han var där, och nu är han 15.70. Fyra tiondelar snabbare den här gången till Thomas. Första åket är på väg mot en mellantid då, som vi noterar, till 15.91. Så vi ser att vi är tiondelar snabbare än hans första åk till. Nu start nummer 62 ifrån Hede med sin lilla fotning, och han på väg får 15.57, 15.20. Det här åket är alltså 4 tiondelar snabbare än vad han var det förra. 15.29 Estelle på sin 240, hade 14.95 förra gången på 15.27. Får ett ordentligt slack med bakändan när han går i granen, och så är han då upp för stånd. Nu är han framme på 15.88. Han har passerat granen, och sen på väg upp mot Årke. Elegant där nere. Det har gått väldigt snyggt genom kurvan under viadukten hela tiden. Det kanske börjar få till halv. En tiondel har han tappat där nere mellan tiden. Han hade 15.17 i första omgången. Och nu 15.30. Där nere i alla fall. Juppar han lite grann när han går ut ur gran 240 nu på väg upp mot mellan. Han hade 15.11 och får nu 15 plats. Han är nere som gör en brutal satsning upp för backen. Genom det är 75 man upp mot första mellantiden. Han hade 15.53 och får 15.49. 400 delar snabbare i den här omgången för Robert Johansson. Han hade 15.52. Från 15.48. Det är en uppgift på placeringen där nere. Och Staffan Bergdahl som är på väg upp bland med sin vita massa då.
att det är 15.07 noterat 15 blank. Och så är det vinnande fukten. 15.07. Och ska han få i den här omgången så får han 15.26. Så är ni på väg upp genom Årebo. På väg upp mot första tid hade 15.51. Det var bara 13 passering, det är första omgången. Och han är snabbast i den andra omgången, Jörgen Edholm 87. Torbjörn Edling passerade på 14.65 förra gången. 14.60, 500 delar snabbare, det är snabbast i den här omgången. 14.60, det är alltså 17.56. I första omgången var då snabbast 14.67. 200 delar efter Torbjörn Edling i första passeringen och runt kurvan i tur E75 hade 14.69 och noterade 14.40. Edling Gula Lantia är här klart snabbast vid den första passeringen, start nummer 60. Hade en passeringstid av 18.24 i första omgången och 17.82. Hade snabbast påsäran i första omgången. På väg upp mot den andra passering då passerar året på kurvan. Är han på väg mot den första mellantid, han hade 17.97 förra gången. Så 17.64 denna om. 17.64. På väg upp emot Årebokurvan, han adderar allting och han är på väg mot en mellantid. Han hade 16.19 i första åket, står 16.18 nu, bättre att säga alltså. Jag är på väg upp mot Årebokurvan med den tiostrivna Porschen. De 69 i första passeringen då, det håller man på 12 i plats. 15.18. Med sin röda metro. Låta ungefär och säger att han plockar ut ungefär 500 hästkrafter. 15.01 hade han i passering där nere. Och tiondelar sämre. Och då får Lill-Kalle i rallycross förra året. Han hade 14.79 i första passering. 14.96 för en grad. Tappade holken framför sig och säkert vill ta igen det där nu. Vi gör att snabba för de här grabbarna. 15.09. Snabbaste tiden där. Han är då en 15.02. Och passerar nu nere på första mellantiden på 14.87. Det är alltså helt snabbare den här gången. Och verkar som att han ska kunna matcha i varje fall Ralf Berglund om den placering som Ralf fick idag. La sig på en sjunde plats. Passerar mellan tiden så 14.39 och deras snabbaste. Mellan tiden är ändå 6 och traderar långsammare den här gången än förra. Och med sin röda faktiskt var över och köpte ny i England. 14.50 hade han i passering första. 14.20. Och det går upp då till 4 var näst snabbast i första omgången då och går upp mot en mellantid som blir 14.00 nu och det är den snabbaste. Det är snabbare än vad Hasse Möller hade. Man snittar fortsatt och accelererar fruktansvärt upp för rakan. Regnet börjar på
får komma nu och det kommer att bli synligt där nere. Asfalten är mycket, mycket hal i år.